Hej och välkommen till DD's garage. Idag tänkte vi skulle fortsätta med den här benskyddet till mopeden. Före filmen då tillverkar vi fäster här uppe, och har ni inte sett den filmen? Ja, det finns en hel del filmer på den här mopeden som ligger en länk uppe i hörnet. Då kan ni gå in och kika från början. Annars då, före filmen då tillverkar vi fästet som någon har kapat av för många herrar så sedan. Så att vi tillverkar ett nytt och skruvar dit det lite provisoriskt. För vi ska tillverka ett fäste till botten till den också. Det var det jag tänkte vi skulle göra idag. Och sen montera den på mopeden. Så vi får se hur det passar. Och gillar du filmen, glöm inte bort och ge den en tumme upp. Och följer du inte, kom ihåg att göra det, för det hjälper jättemycket att göra. Men jag tyckte vi slår en liten snabbkik och sen fortsätter vi var vi slutade sist. Ja, vi gör så. Kom igen! Ja, och en liten snabbkik på vad vi gjorde förra gången. Ja, då tillverkar vi ett beslag där. Sen ska vi försöka hitta någonting som håller i den i botten. Och det är som sagt, det är en gammal Monarkskota, en 61. Jag vet inte, de flesta av er kanske sett den förr. Men om det är några nya följare här. Vi har bytt en hel del grejer på den här mopeden. Har vi. Så att jag hoppas på att det snart ska bli fint väder så man kan provköra den. Jag provkörde ju lite i slutet av förra sommaren. Så jag tror att jag har något fel på elsystemet. För att den la av efter att jag hade kört ungefär 40 minuter. Men ja, jag får titta på det senare när jag kan provköra lite mer. Eller om vi... Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska göra med det. Jag vet i alla fall något tok är det någonstans. Varför den låg. Men det tar vi i någon annan film. Nu ska vi tillverka det sista lilla fästet. Vi ska sitta under här. Så vi kan montera den här fotkåpan. Så att, jag tyckte vi började direkt med att skruva bort det här och mäta lite. Ja, och kom igen! Det var skruvmejseln. Ja, ta bort den och kika. Här kommer ramen på mopeden. Så som jag förstår, då ska det gå så. Sen ska det gå in runt ramen och ut. Och sen ska det vara två skruvhål. Så det är egentligen ja, en platta på, ja, hur tjock ska vi göra den? Eller hur bred? Ska vi göra den 20 mm? Och hur lång kan den behöva vara? Ja, det vet jag egentligen inte.
Ja, bara för att ha någonting att utgå ifrån. Då har jag vikt en ståltrådsbit runt ramen. Sen vet man ju aldrig riktigt hur det blir. Men så vi har någonting i alla fall. För nu har jag ingen aning om hur långt den ska vara. Då har vi i alla fall någonting att utgå ifrån. Någonting så. Då måste den bli lite kortare. Men nu har vi det minsta någonting att utgå ifrån. Så kommer man ju att sitta så och sen gänger man hål igenom här. Ja, jag vet inte. Vi gör ett försök. Ska bara plocka undan de här grejerna så gör vi en sån här. Ja, nu har vi våran fina mall här. Ja, tar vi en bit den här, då har vi gott om material så vi kan vika runt. Och då sa vi skulle göra den 20 mm bred. Ja, jag tror nu det räcker så där. Då tar vi och klippar en bit den här, 2 mm, jag tror det räcker. Ja, vi ser då, jag kan lyckas på det här någorlunda rakt. Det är ju lite svårt med saxen, men ja, vi kör. Så då. Det är ju hur bra som helst. Ja, nu har jag ritat på mitten här. Så får vi se om vi kan få en någorlunda. Den här är samma tjocklek som ramen. Vi kan lyckas och få den någorlunda rätt. Ja, det här såg inte illa ut. Sen är det frågan om man ska ha nu gummi emellan. Om det ska ligga mot ramen. Eller om det räcker med att man
målare. Men det beror väl kanske lite på hur långt vi får nu till vad den ska vika sig. Ja. Vad tror vi om det här då? Det är inte rätt okej ut. Ja, på den ska jag sitta över ramen så. Sen ska den här ska upp dit och sitta. Sen ska den ju gå emot och sen vinklas ut och skruvas. Ja, den kommer väl att sitta där någonstans. Ja. Ja, vi tar den här till bänken och böjer den. Ja, nu har jag ritat på den ungefär vad jag tror att den ska böjas. Där och där. Nu har jag tagit till, eftersom vi tog igenom det med jämnhål när vi... Så jag har väl tagit till 10 mm per sida kortare. Så då får vi hoppas att det blir rätt. Men jag har faktiskt ingen aning. Men vi böjer den. Åt vad sitt håll där då? Sen det går att komma åt skruvs det. Och få den någorlunda rakt. Ja. Som tur, skulle det bli fel, då kan vi tillverka en ny. Eller om det här måttet blir för långt, då ligger vi gummi bakom. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Intressant. Ja, sen tar vi av lite på längden här. Får säkert ta av mer sen, men... jag hoppas på att vi behöver ta av lite i alla fall. Annars står det kört. Ja, det börjar... ser ut som ett fäste, eller vad man ska säga. Ja, då får vi se då om det passar den här gången. Jag vet som sagt inte riktigt hur den hamnar här. Men skulle det bli för mycket glapp, då får vi ligga gummi emellan här. Men det ser ju faktiskt ut att det kan... passar riktigt bra. Ja, jag tror att vi borrar lite hål i den här. Så får vi se hur det kommer att bli. Ja, prova det. Så vi får bort den här utan att... Så det. Japp, så här.
Ja, jag tror vi chansar och försöker att hitta mitten här någorlunda. Ja. Ja, så får det bli. Ja, nu har jag faktiskt klivit av kanterna lite och kör anslagning var vi ska ha hålen. Så att ja, vi tar och borrar lite. Gäller om att försöka hålla den här rakt nu. Ja, för vi ska provmontera lite snabbt innan vi malar dem, bara för att se att vi är okej. Okay. Ja, då börjar vi med, den ska sitta där, stora kåpan. Den har vi här. Den sätter vi fast med en skruv så inte den ramlar ner. Ja, så provar vi att få dit den här då. Lite svårt, alla går på andra sidan. Den ska vara där någonstans, jopp. Ja, så får vi se här nere då. Vi får hit skruven. Jag hoppas på att ni ser någonting. Det är frågan om jag ser någonting.
Men man, jag ser. Jag tror att det blir nu väldigt bra. Kommer kablarna i kläm? Nej, den ligger löst. Kolla andra sidan. Jag tror det kan bli hur bra som helst. Oj, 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 oj. Ja, den ser vit ut. Men det gör inte så mycket. Ja, när man demonterar det igen då och sen målar på fästena. Ja, när man... Den har fastnat alla redan. Ja, låt oss göra klar fästena på målning. Ja, det här översta, det blev lite speciellt. Men det fungerar. Ja, dags för lite ny färg. Men för att få färgen till att fastna lite bättre, då tror jag faktiskt att vi sandblästar den lite bara för att då sitter färgen fast lite bättre. Ja, nu blir det bättre yta på dem. Oja. Ja, lite grundfärg och lite färg på dem där sen.
Ja, jag sprutar på lite färg på de här. Det behöver inte ni se, för jag har målat grejer för. Så att jag återkommer när det är klart. Jopp, jag vet att det inte är rätt röd färg. Men i alla fall rött. Ja, jag vet inte. Men ja, det får duga så det får du göra. Ja, då monterar vi den här som ska sitta här inne. Och den här ska sitta på utsidan. Sen vi får ihop det. Och sen lite mindre skruv. Den skulle vara tryckt ner lite. Nej, det känns ganska bra det faktiskt. Ja, det är väl bra mycket snyggare. Så där. Den är tyvärr lite för ljus färgen, men ja. Det då. Bör vi bara sätta tillbaka den där. Sen är det nog bara skruva fast allting. Ja, det här kan se ut att det kan bli hur bra som helst det här. Ja, nu sitter den här fastskruvad. Nu provar vi bladen på framsidan och ser om den passar. Jag är ganska nyfiken. Ja, kom igen! Ja, och jag har faktiskt satt fast det här bandet hela vägen runt. Jag tänkte inte jag skulle ha gjort det innan jag ska måla den. Men det ser fint ut så att den får vara så här så länge. Men nu monterar vi. Och om jag ska skruva fast den här uppe först. Jag får nu tyvärr kom hit. Ja. Jo, kanske. Får vi se här nere då.
Ja, den glipar lite här. Men jag tror helt enkelt det är kåpan som har fått sig en smäll här någon gång. På andra sidan ser det mycket bättre ut. Gör det. Och som sagt, ingen kablar som sitter i kläm. Det blev ju hur bra som helst. Det är ut som det är helt originalt. Och insidan, den här, de här satte där förr. Nu är det mycket, mycket bättre där också. Och se lite längre ifrån. Ja, det är vackert. Oj, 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 det är vackert. Ja, det blev hur bra som helst. Ja, jag tyckte det är riktigt bra. Riktigt skönt att få dit den. Ja, nej men jag är jättenöjd. Och som sagt, gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Så vi kan fortsätta med lite allt möjligt. Den här, eller den där, eller den där, eller de andra maskinerna jag har i källaren. Så att, kom igen. Ja, jag riker bra det här. Nu sitter den äntligen där. Den har legat i lådan ganska länge, den här plåten. För att jag har försökt och fått reda på hur den ska sitta fast. Jag har sett någon bild på någon kåpa. Hur fästarna ser ut, så att jag tänkte att ja, jag gör så bra jag kan. Och visst, det är inte original, men vem ser det? Jag är jättenöjd. Och glöm inte bort, gillar du filmen? Ge den jättegärna en tumme upp. Det hjälper att göra. Och lika om du inte följer kanalen, gör det jättegärna, för det hjälper jättemycket att göra. Men det är väl inte så mycket mer att säga än. Jag tyckte det blev bra i alla fall. Då får jag passa på att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!